wash away the pain. There's a new day. Har du en kort? Ja. Ja. Har du sovit länge? Ja. Nej. Jo. Nej, jag har inte. Jag visste för länge. Har du visst sovit länge? Ja, för länge. Jag har sovit länge. Jag Vad ska vi göra nu då? Med fokus. Äta fokus. Vem gör fokus då? Pappa. Ja, vad ska du äta då? Kokos. Kokos? Ja, kokos. Kokos. Tacos. Ja. Kan du äta tacos till fokus? Ja. There's a new day. Vad pappa är den smoothien då? Är det någonting gott? Det kan du ta och faktiskt skita i, för du kommer ofta glömma den där. Kan du inte göra en smoothie som jag också tycker om? Därför att de tycker inte jag, men jag säger ingenting för jag är inte så jävla där. Nej. De är ju bara fruktiga och bäriga och goda. Dina är för mycket mjölk och gurkmaja och... Oh. Det var inte god. Var det inte god? Banan saknas. Pappa, jag har inga goda smoothie. Nej, men Lisa, tycker du den är god själv? Jag har inte smakat den efter. Jag vet inte. Det är så himla slott. Det här har jag tagit mina jordgubbar. Dina. Mamma! Mamma! Ingefära har du så tagit, ja. Jag tänkte jag skulle gjort en god hallon ingefära. Nästa gång kan jag så här, vi skriver ihop varsin handlista. Och så har vi varsin kö... Gör du kaffe? Va? Är den god? Var pappa smoothie god? Vad har du fått i munnen? Får jag se. Är det pej? Jaha, hörst. Då var ju smoothien god ju. Ja, borta. Kan du smaka igen? Goda. Mm. Det smakar smoothien då. Nej. Gick det inte? Jaha. Vänta. Så. Oj. Geo? Smaka smoothie. Var det geo? Smaka. Var det gott? Smaka. Var det gott? Du behöver inte veta om den var geo. Så står du och får reska på reda på att den var äcklig. Mmm, det är gott. Smaka. Hörde du vad pappa gjorde? Vad gör du, pappa? Pappa fes. Har du honung på läppen, eller? Så. Gris i vårt spis, svär och tuggar fis. Nej. Lammet. Skälle, värper karameller, hunden jagar, innan grisen gal. Innan grisen gal. Nej, inte innan. Lilla grisen gal. Inte innan grisen gal. Och så är det inte hunden jagar, för hunden jamar. Välkommen till vår livliga morgon som vanligt. Vi har precis ätit lite frukost.
och Fippe och Elin ska nu gå till lekplatsen en sväng. Och så ska jag faktiskt baka en liten äpplepaj. Och vi ska på lite överraskningsbabyshower i efterhand för min kära bästa vän slash svägerska. Hon har alltså redan fått barn, men kom lite tidigare så att vi hann inte med en babyshower. Så det ska vi idag, jag ska ta med en äpplepaj tänkte jag. Man har. Jo. Förlåt jag tatt. Jag var bara tvungen. Okej, då är det dags för att göra lite paj. Den här. Den älskade äpplepajen med hasselnötter och havssalt. Denna smidiga äppelpaj, toppad med hasselnötter och havssalt, har en förmåga att charma de allra flesta med sin saftiga insida av äpplen och söta kaneldoft. Jag tänkte visa lite sen också hur vi, vad som har hänt på utbyggnaden, för det har ju hänt lite mer nu. Så jag tänkte be Fippa att han kunde visa lite när han kommer tillbaka från lekplatsen. Jag skalas av min nagel. Yeah. Jag satt kameran uppe på ett vaniljpulver så att lite sådär ostabilt om kameran skulle falla. Jag tänkte jag kunde ju prata lite kring varför man väljer YouTube. När jag var föräldraledig med Elin, ja. Så för det första så här. Jag tycker ju själv om YouTube. Jag vet inte hur jag kom in på det från första början. Men i min vänskapskrets så är jag ändå ganska ensam om att mycket på YouTube. Inte helt, men lite. Och jag har alltid fastnat för bloggare och ja, men man får ju följa människors liv på ett annat sätt och man väljer, det är ju väldigt medvetet vem man vill följa och varför och om man vill inspireras eller bara. Eller så är det bara mysigt att följa vissa familjer och så här. Och absolut inte på grund av samarbeten som de gör och så vidare. För det kan jag vara ganska duktig på att spola fram. För det är inte därför jag tycker det är kul liksom. Och jag själv har ju alltid haft Instagram. Men skillnaden då på Instagram och YouTube. Jag lockades ju av att göra lite så här längre filmer och bara snubblade in på att prova att redigera egna små klipp. Och tyckte det var skitkul. Så att egentligen har jag bara följt vad jag själv tycker är kul. Och inte tänkt så mycket utöver det liksom. Att ja, men jag vill göra en längre film av vår vardag eller sådär. Och tänkte nej, men istället för att lägga upp massa på Instagram hela tiden kan man istället göra en film och lägga upp på YouTube. Och så har det bara fortsatt. Det har varit skitkul. Och det som jag gillar mer än Instagram, det är att man får en mer, det är vad jag anser. Jag tycker man får en mer verklig bild av familjer.
eller människor överlag, deras verklighet. Du känner ju själv när jag filmar att då absolut man väljer vad man klipper med och så vidare, men det blir en annan sak i videoformat på något sätt. Och när man har kameran med sig i sitt vardagliga liv liksom. Det som jag tycker om mest är ju att man inte har, eller som jag kan ibland känna med min telefon, att när man vill lägga ut mycket på Instagram eller så här, så har jag alltid känt att man har, alltså den här telefonen är ju med en konstant. Och det har jag försökt jobba mycket med på senare, eller på senaste tiden, att få väck lite av det här mobilberoendet, för att det är, fast att man är medveten om vilken dragningskraft den har, så är det svårt alltså. Som de säger att man kan liksom inte rå för att den dras så mycket till en. Och det är det jag inte riktigt gillar, och jag kan nästan få lite panik ibland när jag känner att man, var man än går så tar man det med sig hela tiden. Och jag märker på barnen att de, så fort de ser min telefon, och mamma, här är din telefon, här är din telefon mamma, för att de är så vana vid att man har den hela tiden. Ibland vill jag bara så här säga till Fippe, snälla kan vi inte bara ha en hemtelefon igen och bara skita i telefonerna och typ använda sociala medier på datan. För det gör jag ibland, att jag kollar Instagram och så här på datan, för då blir det mer så här, nu sätter jag mig och kollar, för jag gillar ju att kolla, alltså absolut. Men jag tror det är telefonen som drar så mycket mer än vad man tror. På mig gör den det i alla fall. Nu fortsätter vi med bajen. Bajen, bajen. Jag har inte kommit så långt. Jag går inte. Fippa hatar när jag gör så, när jag ska läsa någonting och bara, då ska vi se. Man ser ju ett par år äldre ut. Oj. Det var det jag menar. Och med tanke på YouTube också, att det är en ganska stor process det här med alltså att prata in i en kamera när man inte egentligen pratar med någon. Men det är ju verkligen, alltså man bara, man kommer in i det, men det har tagit lång tid. Alltså, jag har ändå inte gjort så många videor, men ändå är över ett år nu. Och de första videorna vill jag inte alls prata med kameran, känns ju skitkonstigt. Men de andra videorna, när man väl börjar göra det, alltså det tar så sjukt mycket energi av en att göra det. För att, och så är det med allt nytt, att det tar mycket energi. Så jag var helt dränerad på energi efter man hade gjort någon video, för att det tog så mycket. Men nu känner man att man har kommit över det, att nu, så jävla skönt. Jag tycker inte alls det är jobbigt längre. Därför man tycker, men det är väl för att jag är så van vid att titta på vloggar och så här också, så därför för mig är det liksom inte konstigt, för jag älskar ju att kolla det. Så att de som väljer att kolla, hoppas jag också tycker det. Och inte tycker att jag är en stor lök liksom, som pratar in i kameran. Och gör man det så får man ju tycka det. Då fattar jag inte varför man kollar. Så ser det ut nu då. Var det kul på lekplatsen? Ja. Ja. Ja, så det hade du ingen vagn. Nej. Nej, du
det behöver inte vi ju. Oj. Aj, de här alltså, har ju växt mycket alltså. Är det inte blommorna? Nej, jag lärde henne precis det. Kan man inte äta, eller va? Röra, inte blöröra. Det är inte blommorna. Nej, det är inte heller. Inte ni, det har inga tomater. Ja, kolla här, lukta eller? Titta. Lukta. Det blir så. Luktar det gott? Luktar det tomat? Igen. Jag luktar det tomat. Luktar tomat igen? Gott. Det har redan kommit gurkor ju. Ja. Alltså kommer de ändå växa ut mycket på höjden liksom. Fast det kommer redan tomat eller gurkor. Men Elin. Men hallå. Det är lite halvtrång. Jag har inte trång. Säger du? Nej. Det är bara att se. Jag har vad är det som kommer ut? Vi kan redan få hänga upp dem på något sätt. Ja, så, för att de säckar ihop nu när det blir tungt. Gurkan. Nej, jag får gå in igen till pajen. Den är snart färdig. Tänkte visa lite snabbt här nu hur det har blivit här nu då. Wow. Ny golvvärme lagt och ja. Golvvärmen, armeringsjärn och nu ska det gjutas då en platta här uppe på, har jag fattat det så. Inte pajen, inte pajen. Hur ser den ut? Oj, shit! Jag är nöjd. Lite bränd där, men ja. Då är vi på väg mot baby shower. Vi har ju tur med vädret i alla fall. Vi får ju vara ute. Fast det inte är så himla många. Så det är det bäst att vara ute. God morgon. Idag är det söndag. Och det är mors dag idag. Ja, ja. Det är mammas dag idag. Nej. Ja. Det blev inte så mycket mer film efter baby showern igår. Så att tänkte vi kan filma lite idag också. Vi ska snart prova att sätta ut vårt förtält med mamma och pappa. Spännande! Ja. Jag håller på att rensa min garderob lite och ta fram sommarkläder. Och idag kommer även Agnes hem igen! Magnus hem idag eller? Kommer stora syster hem idag? Har du längtat efter henne? Nu har jag tagit fram mina sommarkläder. Jag har ju inte jättemycket kläder, men stoppat in lite vinter och höstgrejer och sånt. Vad gör du? Så man har koll på läget i garderoben. Det är rätt så skött. Ska jag stryka lite så får jag en fin. Det är ändå väl två gånger om året kanske. Ska inte du också sortera lite så du tar ut lite vintergrejer och sånt? Vintergrejer? Nej men typ vissa grejer och sånt. Nej. Som svart och sånt. Va? Jag kunde inte. Nej.